Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi No Kill Challenge. Det är många som har frågat efter det och då tänkte jag att nu passar vi på. För det var en livestream, vi spelade det i squad. Så därför så kommer ni höra Jumbo, Victor och Cassidy i bakgrunden. De spelar klart deras match medan jag hoppade in i en solo. Så därför så hör vi dem prata och jag pratar lite med dem och jag pratar lite med er. Och sådär. Så att det hoppar lite, det blir lite knasigt. Men det är ändå kul gameplay och en no kill challenge. Och glöm såklart inte att lämna en fet tumme upp. Prenumerera om ni är nya. Så att vi drar igång videon. Ha det gott, hej! Min chatt ville att jag skulle köra no kill challenge. Solo också. Det är omöjligt. Alltså. Jo, nu kör vi. Nej, alltså jag hittar massa bästa looten alltså. Varför solo när man ska solo går mycket snabbare att döda alla? Okej, jag beredd. Man skickar på Steam. Ja, bandor. Jag har 10 bandor, Stefan, bra. Kan alltså, jag hoppa, hinna? Hoppa folk ända här ute vid det huset i squad också? Säkert. Men alltså solo förstår jag, för det kan spåra 3 kistor här ute. Liksom i skåp. Ja, han har till och med missat den kistan en kill. No more Mr. Pajas. Det tänker jag dra och ta en rytt. No more Mr. Ja, nice guy. Du vet, jag har både... Det är fan Loki, min favorit. ...och Solpe här. Jag kommer komma. Det är typ där alla folk kommer vara nu. Nej, ja, visst är det där. Alltså, jag har hela det här, så här Secret Mansion för mig själv bort också. Ja, jag gillar också att där borta finns ju inte folk typ heller. Nej, exakt. Ingen hoppar i en Secret Mansion. Eller, folk kanske är där, men de går ju direkt till Dust eller någonting. Sånt när de har gått. Alltså, när jag är här så typ... Jag har aldrig sett någon hoppa här. Jag tror när jag skulle göra min 100 så specialt så var jag tvungen att hoppa här för lite såhär cinematics. Men då var det ingen late, ingen. Och det var innan liksom... Det var när det där kom. Absolut, Felix. Det nya skinnet är nej, och det är ingen hoppade upp där. Tjena, jag kommer ihåg dig. Nej, det är en gubbe på väg dit. Ja, jag gör det. Det finns drift. Nice. Atio. King Melonen. Han har sett mig. Vilken king. Nej, jag sköt i rampen. Shit, jag är död. Fan, vilket tur med cirklar jag har. Vart är riften här då? Jag såg den ju. Åh, jag heter launchpad och bandage. Fan, bra. Nu hoppar jag in i driften. Jag tänker på mig C4-er. Victor, jag kommer. Ja. Okej. Okay. Jag tänker dra till Dusty Do, Grow, eller vad heter det? Vad säger jag? Dusty Depot? Dusty Depot. Och jag tänker ta den driften till... Känner drink ja. Me, finns det någon tack så jättemycket, King är jo, det man. Brukar ju finnas på något berg här. Jo, det är här berget ju. Ja. Det är bra svir för Fortnite. Nej, jag har inte köpt nej, det, Alfred. Nej, det är jag folk det är här. Fett, men jag har inte köpt det. Är det? Jag har ändå driften här. Men hur överlever Jumbo? Ja, det är ju folk som skjuter mig hela tiden, yes, men det är ju en drift oh, någonstans, men jag hittar den ju inte. Ah, synd. Kommer, den här killen kommer dö i stormen också. Åh, oh, shit! De skjuter på mig! Men jag har driften. Aj, aj. Vi kör no-kill challenge. Dina wings. Hur vi ska kunna vinna med noll kills, ja. Det är en bra fråga. Vi vann nästan förra. Vi vann nästan förra, som sagt. Så, ja. Ja, det går bra. Wins, ja. Finns ingen drift där uppe. 250, typ, drink me. Nej. Bullshit game. Vad tycker du vi ska köra då, Kevin? Alltså, nu ska jag bunkra upp material, för jag förlorade förra matchen för att jag inte har några material. Eller jag förlorade förra matchen för att jag blev skjuten, men... Jag farmar upp direkt, så jag får skjuta. David. Ja, jag har ganska mycket material. Sen i slutet liksom, så bygger man en stabil pelare utan stormen, och så kan de så sen hitta den och skjuta ner. Du hoppar ju welling också, du är ju värsta guldstället på samma material. Ja. Både sten och kratt. Det är bra alltså. Att jag hoppar welling, jag hoppar lonely. Nice, drink me. Ja, jag har en drift här hos mig. Oh, det har blivit airdrop, jag tänker nog gå och ta det. Jag har en kikare. Jag hittade också airdrop precis när du sa det. Det är bra. Du kanske så här klickar ut airdrop till folk från vilka städer de bor i. Bara, ja, Växjö. Ja, ett airdrop på den. Ja. Ett, två airdrop.
Jag har en kikare nu. Den sista lär ni då lär jag ha massa kills. Ja, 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 det är det vi måste göra. Hur fan, sen kom du dit, Cassidy? Vi säger gå. Nej. Vi säger att han gick, okej? Okay? Jag hjälpsat vill jag. Nej, vi skulle kunna köra en ny challenge också. Som är okay, vilken challenge? Lite liknande. Att man kör bara supply drops. Ooh. Den är cool. Den är nice ju. Ja. Då får man ändå gömma bara, sig. Att du bara får använda det? Du får bara att man får använda loot från supply drops. Ja, precis. Okay. För att då får man ändå försöka överleva i början och sen tills man hittar en sak. Jumbo, är det här någon hashtag som LOL använder i din kanal också? Hashtag Jumbos airdrop. Jag brukar han använda. Fan, hashtag är den där som skrev en skrattande emoji. Det är ju konstigt, Rex. Hej, hej, Victor. Hej, hej. Kanske det är en vapen? Ja, men det här är min, mitt sikte. No building challenge. Jag tittar på det. Det är svårt redan med building. David, du får vara på. Tagga dig då, Cassidy. Tagga dig där. Impuls, jag måste få ha impuls, David. Var låg den igen? Där. Har man tur då kan man ju skicka ut dem i stormen liksom. Det här. Det taggar han säkert. Alltså, jag är lite glad dock att jag ändrade innan vi började den här challengen. Från min glider till den här vikingagliden till den här mer tysta. Victor, jag kommer efter dig. Tjena spolt! Nej, nej, nej. Jo. Jag måste ha en buske. Där en buske. Är du fortfarande live? Klart jag live-expert. Och var är du? Alltså, och där har vi. Sätt dig i ett träd i Dusty. Ja, typ. Når du dit? Ja. Tjena Kevin! Når till något träd i alla fall. Alltså det är inte så bra buske, alltså kan vi inte... Jag måste... Hej, Victor! Jag måste nog gå ner i Dusty. Här tänkte jag mig. Åh nej, det är sjukt! Du får åka till vänster! Drink me, du kan jag spela tillbaka med mig till om du blir sponsor. Så spelar jag med alla sponsorer. Nej, det här var inte ett bra ställe. Jag måste göra mig på andra sidan. Nej, jag springer. Kräksmak, jag hade en hugg. Vi vågar inte hoppa dit. Vilken tier? Jag är i tier. Ja, jag har ingen aning vilken tier jag är egentligen. Kan jag 45? Kass, det är körd. Hej, Kass. Hoppa igen. Victor kan bygga ett golf där, då kan du uppklara dig. Nej, han klarar sig Victor som helst. Ja, man kan väl ta mycket fordamage, tror jag. Nej, här kan vi bara hoppa ner. Ja, det kan jag hoppa ner utan problem. Åh, här kan jag med. Men jag tänker att alla som kommer bakom här kommer ju se mig för det här är så lågt. Nej, skön inte djup David, du får släppa... Ja, du skulle sitta på andra sidan, håller jag med. Impulserna då, man. Och buske! Vi kan vara här vid Rekas. Det finns en buske. Ja, buske var inte alls bra. Jo, så. Perfekt. Jäklar, vilken loot jag har. Nu ska vi sitta här. Och sitta och kampa. Det här kommer förstöra min kod, alltså. Det här har han gjort. Yes! Oj, ja då! Folk kommer ju komma Skybase, hit, men jag tror inte de kommer se er, för de kommer komma från andra hållet. Jo, det är nice. Gud, ja. Det är inte så intens, liksom. Nej, de blir inte ens där. De har inte nära, du sitter i ett träd, jag sitter i en buske. Jag hörde dem typ från typ sjön. Hälsa Kass och Jumbo från byggan. Då är det en hälsas Kass. Byggan. Jag har en byggan faktiskt. Har du det? Ja. Varför använder du den för? För att jag ska använda den sen om jag blir skjuten en annan gång till. Jag räddar åt Kasset i förra matchen för att jag kastade en boogiebomb på han som sköt på hon. För han kastade blivit nedskjuten annars. Så att... Ja. Den personen han märkte inte att jag var över honom först, tror jag. Nej, drick inte den. Hur går det för dig, Jås? Nej, sakta men säkert. Det är lugnt än så länge. Är det många kvar eller? 17. Och jag har hur mycket loot där som helst. Jag märkte en sak på... jag märkte en sak på Discorden... Ja... Jag märkte en sak på Discorden idag att folk har börjat med en ny form av reklam. De skickar betting-sidor. Ja, jag vet. Nej, alltså, vem är så pajas nog att de delar betting-sidor? Känns omöjligt. Kan du inte ligga kvar där, kanske? Nej, det går inte. Det skulle vara skönt. Så här kan jag. David, du anklagar mig för att nej, camper. Vad är Cassidy då? Jag är men David är ju alltid på din sida. Cassidy är ju bara så emot så grej så han låter ju. Ja. Han dansar, jag håller på. Vad fan? Jag är en krokar!
Håll käften. Öppet! Du. Ja, en krabba. Vad är det där, Victor? Det. Du sponsman, det står i beskrivningen. Såg du att det var andra gubben som sprang nästan på dig? Det heter ju medlem nu. Oh my god. Den är sämst. Kanske skulle ändra det på min. Ja, det är lugnt, Jonas. Men för alla kommer ju springa förbi Victor, för det var väl fight där borta. Hälsa Jas från Bubbe. Byggan. Byggan är Bubbe också. Han var precis inne på min och hälsade, så... Hej. Han hälsar från alla. Han hälsar till alla, från alla. Ja. Hela tiden, till alla. Kasti? Mm. Hur många är det som är på mig? Eller gick förbi mig? En springer runt nu. Oh my god. Det var nervväckande. Vi kan se en fråga, det. Vart har ni tänkt att ta vägen här efter? Oh, här är nästa launchpad. De kommer inte att skjuta på oss, de som är där borta. Hur ska ni göra i slutet? Ja, jag har ingen aning, morgon. Det är sjukt. Vi får se vad cirkeln kommer. Då kommer man bara gå på kanten av... För det finns ju mycket berg åt höger som man kan gömma sig bakom och sånt. Tjena, Max Boy! Så, jag tänker att jag kommer gå åt höger. Så. För åt vänster är ju bara fält. Mm. Ja. Var hem, snälla, säg bergen. Den är jobbig. Alltså, den är mitt ute i den öppna. Varenda chans är möjligt att gömma sig här bakom, typ. Och det är baser där borta också. Jag har chans. Jag kan gömma mig bakom den här stenen. Yes, boy. Men då, ingen är här nere längre, bra. Var är närmaste buske? Oh, vänta. Jag kommer nog gömma mig bakom staketet. Du blir dusty. Nej, det är inte stormen. Har du någon piercing? Det här då? Ja. Alltså, det absolut bästa stället hade varit att gömma sig i bilen där borta. Melonen, King, du man. Jag tror jag gömmer mig i det här huset, min huset. Stämmer, och sen när stormen kommer, jag kommer hemma bakom stenen. Kör Mr. Me. Vi kommer köra i squad också, vi gjorde det nyss. David föreslog challenge för nästa match. Men sen match. Så dog jag detta de kör nu. Drink, det är möjligt. David har svarat på det, jag har svarat på välkommen det. Välkommen till Nightbot, Stig in till i min stuga. Nu räcker det. Vad sa du? Stig in i min stuga. Kolla på det här. Vad ska jag ta vägen? Vad kallar du din stuga? Du vet, grävlinggrottan. Det är nu folk går ut av. Vi gömmer oss bakom scenen sen, okej? Okay? Get out! Nej! Go ahead girl, go ahead, get down. Ian, vi kör no kill challenge. Cassidy har typ den största pickaxen som går fort. Jag håller inte i pickaxen. Spring! Är det folk i Dusty eller? Det måste det som, du, vi ska vara som den personen, såg du på min skärm? Nej, kanske inte du. Vi körde ett game och sen var det så här en snubbe som löp typ bak under så av ett sånt här brak i Dusty. Ja. Alltså, nästa cykel kommer bli skitjobbig för er, eller hur? Ja, jag har en launchpad till att ståkas. Jag har två som jagar mig. Har du någon bouncer, Kass? Yes, tre stycken. Kan jag få en? Tack. Ah, detta kommer bli svårt alltså. Det här är mitt jämställd. Åh, den bouncer till höger. Åh, nej. Det är en sån här boss i alla hörn. Här inne kanske. Det är en boss där. Detta är intressant. Om vi skulle lyckas ta oss till... Ja, du Kass. Du jag ska låta dig pusha först. Då får vi se om du klarar det. Jag vet vad Kass är jag siktet på. är en buske vid basen? Ja, det är det. Nej. Jag springer då. Jag tänker typ gömma mig i... Alltså, på något sätt i basen. All the nice, Jörnes. Nej, det är den inte. Nej, du klarar dig. Scheisse. Och det är folk här uppe. Hey, kom igen, bygg över mig. Hur är läget? Jag kubbar. Nej! Jag kubbar jag mig! Vad gör du? Göm dig under alltså, basen här. Är du utanför stormen? Fan, den, jag måste se ju mig.
Och där kommer de. De har panik. Nej, jag kommer inte hjälpa. Men Kasti! Varför då, Rexx? Vad ska jag göra? Vad menar du? Jesus, bouncer på dem! Tjena, Henrik! Aldrig i livet! Hur kan man se dig? Det är skitbra, alltså. Hjärtklappning bara. Alltså, de handikapp! Vi kör no kill challenge. Seriöst? Ah, vad händer? Alltså, vad är det med att hårda spelare? Hallå, Kevin! Oh my god! Det här måste visa en replay för honom. Alltså, han är ut. Alltså, han satte sig jämtan i en buske och började bygga. Han satte fan i en buske. På dig. Alltså. Jag är så himla smart. Alltså. Ja, alltså, du gör det här. Jag har nog bara fan lite tur, måste jag säga. Vad säger du? Tur? Skicklighet, säger jag. Ja, då säger jag ja, det gör jag. Och du säger att jag ska hjälpa dig. Oh, men vad är dina reaktioner när du blir skjuten och din team står en buske bredvid? Hjälp, hjälp, Sexla! Ja, men vad tror du? Jag har helt svart hår, men då verkade det lite. Är det bättre nu? Gör det köpt om du börjar om. Kommer vi köra med sponsor? Självklart på Avengers. Jag kör sponsor games. Kastor ungefär en gång i veckan. Det ska bli som förra gången att det är en kvar, annars är jag kör. Nu är det fem kvar. Ja, du, nästa cykel är långt. Tack, Peter. Ja. Och jag, nej. Om en, jo. Åh, oh, nej. Tänk så är det ett lag och du. Det är fyra kvar. Nej, det är inte. Nej. Nice. Det går. Det är fyra kvar i mitt. Där var väl ingen kvar, va? De som var gridare. Jag är glad i vad den... Var de sista? Där är den! Den längtar så mycket. Oh my god. Tjena, Daniel! Alltså, du har lite otur just nu för att... Du måste komma över dem! Eller? Titta inte hitåt nu. Kan du säga att jag spänger runt dem? Nej, han kommer se dig. Han ser inte dig! Lira, vi körde precis en match. Och det är en buske där också, no, du har en buske så kommer den kasta i höger honom. Vi kom bakom. Två. Den sista killen var 30 HP kvar. Du är död. Det är lika många kvar som andra. Nice David, du håller mig uppdaterad. Nej, nu är du död. Nej, jag klarar mig inte. Om du bara haft min launchpad där. Ja. Nej, Rexx. Kom två igen. Nu får du bli någon annan challenge. King är du som är här och tittar i alla fall. Var det någon busken i fältet där? Ja, det var det. Två där. David föreslog no building challenge. Nej. Ja, det är ju svårt som det är. ska vi köra så? Man får välja en färg. Att någon väljer grå, någon väljer grön, någon väljer blå och någon väljer lila. Ja, men det är ju pickaxe challenge istället då ju. Ja, men typ. Det är nästan bättre att köra det i så fall. Jag tycker nästan vi gör det, eller? Jag tyckte det var bra som någon sa förut, bara supply då. Ja. Då blir det ju typ sån här nu, för att man... Alltså hur kommer det gå till då? Ja, men då får du gömma dig tills du hittar ett supply drop, i princip. Okej då, ja men jag kommer här på det. Folk verkar gilla det. Jag blir ready och så går jag på toa. Ja, jag har tre kvar i mitt game. Ska bara se om jag överlever. Ja, David, no kill building challenge blir nog lite svårt. No kill, no build, no weapon challenge. No. Alltså fan, det kommer inte gå överhuvudtaget. Pickaxe-challenge sen. Fan, de är ju innanför ringen, de där för mig. Känner du Elias? Vem är Elias? Ja, Lira, den är också rolig. Det är ganska öppen fråga. Ja, det var bra idé, Ravengers. Skitbra. Oh, Lolle ställer en bra fråga. Gäller det lamor? Ska vi köra med lamor också? Du får inte ta något vapen i lama. Men det finns inga vapen i lamor. Nej, just det. Men det måste väl tillåtas, eller? Åh, där har man hittat en lama i zoolog ändå. Ja, varför inte? Alltså, jag sitter precis under en kille. Jag ser det. Kör du no kill challenge solo, eller? Ja, det gör.
Jaha. Jag undrar bara vad som har för döda, ingen. Jag måste kolla på det där gamet. När de sitter och kollar i busken och... Men då måste jag sitta seriöst. Då måste jag giddra till något. Okej, var är det någon? Okej, här sitter jag. Ja, det är ju min taktik, du vet. Sen när du kommer, då blir det... Vad ska jag ta vägen, Jumbo? Utnyttja de blinda människorna, eller? Du har ju cykeln med dig, faktiskt. Ja, lite så. Och där kommer de. Kan de inte döda en av dem? Oh my god. Nu är du. Chadelle, my man! Nu var det inte bara jag som var voice crack master här, alltså. Du blir kort. Ja. Jag måste skärmera så det ser ju inte helt klokt ut. Men det går inte när vi är i ett sånt här samtal. Nej, men. Den andra snubben måste ha sett mig. Vic, du kan ju kolla på uppgiften nog. Ja. Jag vann! Jag vann! Jag vet att den båda dog i stormen. Nej. Ah, herregud! What? Alltså, va? Jag fattar ingenting. Ja, men det var det. Tack så mycket. Ha det gott. Hej. Ha det. Oh my god. LOL.